Hej och välkomna till ännu ett kapitel ur boken Utvald för en tid som denna. Och som ni kanske förstår så befinner jag mig ännu en gång nere i Dream Store. Där vi också har vår församling Dream Center Church. Och jag heter Marie och läser ur Hanna Bloms bok Utvald. Kapitel 6. Min nya byrå. Den nya IKEA-byrån var äntligen inköpt. Knappt hade bilen stannat innan jag hunnit ut och plockat med mig paketet från bagaget. Det var dags att få lite ordning i garderoberna. Väl inne öppnade jag upp kartongen på vardagsrumsgolvet. Det bläddrade i det medföljande instruktionshäftet. Jag har monterat en hel del möbler och IKEA är enkelt min åsikt. Det som har de absolut tydligaste instruktionerna. Man kan inte misslyckas om man följer dem. Det första steget ledde mig till att montera själva stommen. Därefter var det lådornas tur. Byrån hade 6 lådor som trots lite olika höjd monterades på samma sätt. När hälften var avklarade tänkte jag, nu kan jag det här. Och lämnade instruktionerna och monterade vidare utan att titta i själva häftet. Allt flöt på och jag kände mig nöjd när den var klar. Det var nu dags att fylla den så att jag ställde in byrån på sin plats i sovrummet. Hur ljuvligt är det inte med lite extra plats då man kan få lite ordning. Jag fyllde de 5 första lådorna utan problem. Men när det var dags för den 6:e så kunde jag inte öppna den. Jag försökte länge och väl men den satt helt enkelt fast. Marcus kom för att hjälpa mig men inte heller han förmådde att öppna lådan. Det fanns ingen annan lösning än att tumma hela byrån. Lyfta ut den i vardagsrummet igen och börja montera isär den. Väl i bitar såg jag att jag hade monterat den sista lådan fel. Det var bara till att plocka fram instruktionshäftet igen och göra om och göra rätt. Efter ytterligare lite tid, onödig tid, blev den i alla fall färdigmonterad. Nu står byrån på plats i sovrummet med alla 6 lådorna fyllda och fungerande och tjänar sitt fulla syfte. Läser och följer vi Bibeln kommer den att leda oss steg för steg. Du och jag har fått ett liv som vi ska montera ihop för att det ska tjäna ett syfte. Ska vi kunna fullborda det syftet behöver vi följa vår instruktionsbok, Bibeln. Läser och följer vi Bibeln kommer den att leda oss steg för steg. Psaltaren 119:105 säger så här. Ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Bra många gånger hade jag önskat att det istället stod ditt ord är en strålkastare på min stig. Det hade varit betydligt enklare om ljuset vore starkare så vi kunde se flera steg på en gång. Men Gud har ett högre syfte med lyktan. Han vill att vi ska läsa och följa hans instruktionsbok steg för steg och samtidigt utveckla en djup tillit och förtröstan på honom. Det är sällan den enkla vägen som är den rätta vägen. Men Gud lovar att alltid vara med oss. Och vi kan alltid lita på hans vägledning. Precis som med montaget av min byrå. Är det när vi börjar tänka, nu kan jag det här. Som det börjar gå snett. Vi lämnar beroendet av att ständigt fylla oss med ordet.
och börjar istället gå endast på rutin och erfarenhet. Denna fara finns likväl hos oss predikanter. Vi har redan flera bra budskap, så varför inte välja att predika något av dem igen? Kanske försöker vi få den helige ande att verka på samma sätt som sist. Men det är inte så samarbetet med Gud fungerar. Oavsett vilket yrke vi har, han vill att vi ständigt ska söka hans ansikte. Tanka ner hans tankar och ord och leva i en intim relation med den helige ande. Gud bestämmer, talar och leder, och vi följer hans instruktioner. Många gånger tror jag det är just rutin, erfarenhet och traditioner som stoppar vad Gud vill göra. Vi gör oss helt enkelt oberoende av Gud och väljer därmed att gå en mänsklig väg. Det tragiska med detta är att då blir allt vårt arbete till ingen nytta. Om inte Herren bygger huset är arbetarnas möda förgäves. Psalm 127:1. Om, eller rättare sagt när, vi faller in i attityden "nu kan jag det här", behöver vi ödmjuka och omvända oss. Ibland kanske vi behöver plocka isär det vi har byggt för att kunna göra om och göra rätt. Vi har alla ett underbart gudagivet syfte och privilegiet att bygga något som kommer eka in i evigheten. Vi kan alla drömma stort, sikta högt och satsa allt. Men låt oss göra det samtidigt som vi dagligen låter oss ledas av den underbara instruktionsboken vi fått av Gud. Alltså Bibeln. Läs med mig i den här bönen, eller bed med mig rättare sagt. Herre, jag vill att ditt ord alltid ska få vara mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Förlåt mig när jag så lätt glömmer att söka vägledning i ditt ord. Jag ber dig heligande att snabbt uppenbara för mig och till och med stoppa mig när jag bara går på rutin och egna erfarenheter. Tack för privilegiet att bygga tillsammans med dig. Amen. Vi läser i vår bibel Psaltaren 119 och 105. Ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Psaltaren 127 och 1. Om inte Herren bygger huset är min möda förgäves. Och så kommer vi till bearbetningen som du har med dig under flera dagar. Vilken attityd och inställning har du till Bibeln? Ser och tar du emot den som Guds instruktioner som du väljer att följa? Finns det några områden i ditt liv där du gärna klarar dig själv och glömmer bort att fråga Gud? För en sak är säker, du är utvald för en tid som denna. Ha det underbart. Kram på dig.